Nu är det startats. Just. Kan du hålla i den här medan jag kalibrerar? Så. Så håll så att jag är i bakgrunden. Så, sen var det gimbalen va? Nej, format. Internal storage, format. Så. SD card slow. Format SD card, nu måste du göra det också. Så. Så, check IMU, normal, sen har vi gimbal, sen har vi use combination, use combination stick command power limiter. Nu är det lite batteri i drömmarna också, men den här dörren kommer morsan på stryka. Hon kommer dö. Nu ska vi se. Jag kommer med på film. Så, nu startar vi. 6 meter bak från 120. Japp. Yes. Nu skulle vi visa hur den... 120 höjd. Ja, typ. Nu ska vi visa fram och bak på det, va? Mm. Framåt. Backwards. Right, left, spin around, up, down, 20 meters, record, ett par sekunder och sen playback. Playback. Sen nu flyger iväg. Kan vi backa lite? Så jag ser. Ska flyga iväg? Ja. Ah. 120 meter bort. 200 meter upp i luften. Stopp på distans. Sport mode. Så. Sen då? Sen bara åka tillbaka och landa. Landar jag kanske power off det. Ja. Landa, stänga av batteriet, stänga av kontrollen. Och sen har vi, är vi klara. Low battery warning.
We started with a low battery, guys. Sorry. Du stänger av allting bara. Mm, stäng av drönaren och batteriet. Stäng av den. That's it. Klart. Ja. Yeah. Bra. Stop recording.